Hej och välkommen till kanalen. Idag har vi fått en grej från Vevor som man kanske inte ska få i en tvätthall och köra, utan den är ju mer mobil. Den är ju... Ja, man kan vara vid en sjö utan el. Bara man har lite vatten. Och laddat batteri förstås, för det är en högtryckstvätt. En bärbar batteridriven högtryckstvätt från Vevor. Och den här lilla rackaren, den är ju smidig. Fin väska om inte annat. Men ja, jag har ju faktiskt öppnat den och tittat lite grann på den förut, men jag har absolut inte kört den. Så att det här blir jättespännande. Och det här är vad man får med när man beställer en sån här. Det är lite förlängningsrör. Och så är det själva högtryckstvätten. Den här lilla rackaren. Batteri 20 volt 4 ampere timmar. I sådär. Batteriindikator här då. Någon sån här foam lens burk. Får man mer extra munstycken till. Jag är lite dålig på just högtryckstvättar, men den här är ju någon typ av högtrycksvariant. Sen vad får man mer? Man får ju en slang. Ska vara 5 meter. Och en hink. Eftersom man behöver inte ha rinnande vatten. Eller ja, rinnande vatten kanske man behöver, men inte ur en kran. Det räcker med hinken här. Så att ja, ganska smidig. Tar väl 11 liter tror jag det var. Sen en liten rolig detalj. Nu vet inte jag om vi har den. Visst hade vi en flaska här. Det ska vi också prova. Jag kan fylla på den med lite vatten här. Lite där. Ja, det går ju ganska mycket vatten i en sån här. Den roliga detaljen jag skulle visa är ju den här grejen. This one. Den ska ju egentligen vara för en sån här 1,5 liters flaska, men Linda glömde att ta med sig en sån. Hur jävla bra är det här? Det vet jag inte, men vi kan prova. Jag tar kanske lite tid innan det kommer vatten. Finns det olika... Oops. Det kanske var därför det inte var någon fart igen. Det är som sagt var direkt ur kartong. Nu har det varit lite annat. Men som sagt var, det går lite vatten, så att det är bra om man har en vad heter det? Större flaska. Men det kan ju vara en nödlösning. Det var den. Ja, vi kan ju titta vad som är mer i kartongen här innan vi fortsätter. Har en laddare. Något vinkelbart munstycke. Och så, vad heter det? Kan man komma och titta här på grejerna. Ett munstycke till. Sen ett filter. Det ska ju säkert vara till vattenslangen här. Om man är vid en sjö skickar man på den där. Jag tror
kan vi sätta på den. Jag trär på den sådär. Så har man lite tyngd. Ja, det är väl det man får med. Sen den här då, lilla rackaren. Jag sprutar på lite skum på bilen. Nu är det varmvatten där. Det gör väl kanske inte så mycket. Smidig hinken då. Provar det här munstycket för att se vad det rör. Nu är det ju 5 meter slang här så det tar ju lite tid innan det kommer till... Oj. Nu hade vi rötat. Där sitter det. Det styr 3 lägen här. Om vi kan komma hit och titta. Så kan vi spruta bort lite snö. Det snöar ju i Sundsvall. Det var väl inte världens häftigaste tryck på den där, men jag tror jag ska testa en annan grej. Nej, men vi tar och stoppar här. Här ser ni ju klart och tydligt att slangen har väckat sig. Det här märker inte jag, utan jag kör ju vidare. Men därför så kommer jag hoppa lite grann i filmen. Så att vi reder ut det helt enkelt. Ja, han är väl kanske inte jätteimponerad. Man får ju vara ärlig. Ja. Det är väl kanske inte... Jag ser hur slangen blir. Den drar ihop sig. Ja, men du har ju en kant där. Om det... Ja. Vart det lite annat. Ja. Det är ju som en... Nackdelen med slang. Ja, och sen... Nackdelen med... sån mjuk slang, och sen har jag varmvatten i så jag gör inte saken bättre. Men nu var den ju riktigt... Nu var det lite annat. Blir det inte ett jack? Ja. Nej. Ja, den var lite halvdålig slang om man har... Mjuk. Jag skulle nog haft kallt vatten i. Jag ska prova det sen när det fyller på. Där har vi kallvatten. Jag gör det på en gång. För jag tror att den... Det kan ju vara ett väck som gjorde att högtrycken blev sämre. Ja. För att det var... Den drog ihop sig lite slangen. Och den sög väl naturligtvis då när det var stopp i slangen. Men här kan man ju korta av. Man behöver inte ha sån här lång slang. Det gör ingenting om man bär med sån här lillinken. Ja, det finns förklaringar till allt. Ska inte döma ut den än? Nej. Nu kommer snart nytt vatten här. Det tar ju lite tid att suga upp vattnet och
Ja, det räcker sådär. Bakrutan då, ska inte göra på den då? Den är alltid skitig. Ja, jag kan ta den lite senare. Jag ska testa den här igen då. Men nu är det lite annat. Det är väl inte världens hårdaste tryck, men måste ju vara fullt godkänt det här. Ja. Och nu när man har lite kallare vatten då blir ju slangen styvare, så det vart ju också bra, men snögrejer, det är inte heller, det är inte så lätt att få bort det. Jag har kört en stund och fortfarande full kräm på den racken. Men man ska nog ha nära till sjön, för det går lite vatten. Eller en mycket större hill. Ja. Man skulle kunna ha haft en ganska stor dörr. Den här är ganska lite hårdare. Ja, den är ganska vass den här. Det funkar ju helt okej det där munstycket då. Jag tror att det är som universalkoppling på det här, så att man kan väl byta lite som man vill. Den var bra. De här munstyckena funkar mycket bättre nu än från början av det testat. Oj, här hade vi ett bra. Det var det bästa trycket hittills. Det är ren is. Det är inte lätt att ta det där. Eller? Ja, men det här munstycket kändes som att det var... Är det bäst? Ja. Är det bäst? Ja, jag tror det. Men när man... får bort lite is här under. Is och snö så det blir obalans. Det är visst. Ja, men jag vet inte. Det kanske inte är så mycket mer att titta på. Nu har vi kört den en stund och vi är fortfarande full fart på batterien. Så plus på batteriet då? Ja. Plus för batteriet? Ja, plus på batteriet, och slangen var ju bättre när man hade kallvatten och inte hetvatten. Sen går det naturligtvis att korta den här. Det är ju prestigefrej, det är bra att springa runt bilen. Nu står vi ganska trångt till, eftersom det är väl kanske inte att man tar med sig en sån här på en tvätthall. Men ja, jag vet inte. Det är, har man en sommarstuga och inget vatten eller el så är det ju perfekt då, om man vill spola av någonting. Kanske inte får det där rätta trycket, men nej, den funkar helt okej faktiskt, måste jag säga. Men sammanfattning på grejerna. Det är en fin väska. Det är lätt att ha grejerna på plats. Det är klart man har ju stora förväntningar när man
Man vill ju att det ska vara jättebra, det är den kanske inte, men ja, den funkar helt okej. För den lilla cykeln. Ja, lilla cykeln. Hinken, jag har varit nästan mest imponerad av hinken. Vilken smidig, hopfällbar. Och att den står upp när man har vecklat ut den. Det var jag impad på. Ja, nej, vi säger att den är godkänd. Där. Fast inte så mycket mer. Ja. Tack för att ni tittar på videon. Och glöm inte bort att kommentera och gilla och prenumerera naturligtvis. Så kommer vi snart tillbaka. Det händer mycket framöver. Mycket roligt. Så att häng på den resan. Så ska jag fortsätta och... Oj, 102 spänn. Nu är det på en dag. Men vi ses. Do I wanna wake up in the morning with someone new?